Ha, the Benny. Yo, what's up allihopa? Hoppas att det är riktigt bra med er. Med mig är det fantastiskt. Jag mår jävligt bra. Ni har ju fattat, jag har inte varit aktiv någonstans. Jag har typ inte varit aktiv på Instagram, inte YouTube. Alltså det känns så sjukt att prata med en kamera igen. Ja, vi kör bara så här, det är mellansnack liksom. Jag har lite svårt för så här med intros så här. Glöm inte att följa mig på Instagram. Gå in och likea min video. Så alla har undrat vart jag har varit. Jag gjorde på Instagram grej, så alla bara skrev så här, vad har du gjort under tiden du inte varit aktiv på YouTube? Och jag hoppas ni förstår det här. Det här är så här, det här är faktiskt sant. Jag har under min tid på YouTube, alltså jag har lagt ut mitt privatliv alltså. Alltså det är svårt att se i stunden, för att jag tyckte det var så här okej. Det är väl okej att lägga ut vad man vill, så. Men det drabbade mig, kände jag, att jag tog inte in så mycket själv. Hur fan ska jag förklara? Jag pratar så konstigt nu. Till exempel då, nu relationer och hela den här grejen, Mi och Nicky och hela grejen. Ni har ju fått ta del av allt det här liksom, vad vi gjorde, vad som hände, allting togs upp. Men också typ så här saker och bara ta in mitt liv. Till exempel om vi säger att jag drar till något hotellrum, right? Och då ligger mitt fokus att filma liksom första impressions här på hotellrummet. Det är mitt intryck ligger där. Så jag har liksom levt i kameran så här, för att det ska se bra ut för er. Och sen såklart det ser nice ut, jag kan ju kolla tillbaka och sånt. Men fokuset har ju varit att det ska se bra ut för er liksom. Sådana saker. Och då har jag förlorat samtidigt typ mitt privatliv, har jag känt. Och det här har jag märkt av nu på senare tid. När jag slutade filma grejer och lägga upp på Instagram och sånt, så var det så här, jag bara shit, vad skönt, vad kul livet är. Och jag har inte känt den känslan på jävligt länge, typ så här, ta in. För allting så här, filmar inte jag YouTube-video, då skulle jag lägga upp det på Instagram eller någonting. Gör någon mat, gör någon överraskning, gör någonting, då ska jag alltid så här. Och det, alltså man tappar fan sitt privatliv för att man börjar leva någon så här ytlig format. Och det är lite det där jag hamnar. Så jag tyckte att det var jävligt skönt faktiskt. Lite så här att ni behöver inte vara besvikna någonting. Jag fattar er att ni kanske förväntat er att jag ska lägga videos hela tiden, för att jag är sagt så också. Men jag har typ utvecklats lite som person och jag tycker det är fett skönt. Och jag hoppas ni förstår det. Jag vill fortfarande göra videos, men jag har bara njutit av livet lite extra mycket. Jag har varit väldigt öppen med allting. Men ja, nu är jag medveten om det. Så hellre att jag är medveten och så här väljer jag så här, men vill jag filma det här, vill jag inte filma. Skitsamma, vi tar nästa fråga. Ni fattar. Erika Stark 136. Skulle du vilja ha barn med Diana? Och vill du flytta till landet? Vi har inte varit tillsammans så länge, right? Men det känns ju konstigt om jag skulle säga första frågan, okej, jag vill ha barn. Och sen obviously så är det Diana, för att jag är inte tillsammans med henne om jag tänker men nej, men jag ska vara tillsammans med henne i 2 år och sen ska jag hitta någon annan. Det makes no sense. Så ja, jag vill ha barn med henne. Men inte än, right? Flytta till landet, faktiskt. Alltså shit, helt ärligt, efter Farmen och allt sånt där. Jag tror att alltså, jag skulle lätt vilja bo på landet och alltså, det är så fint menar jag. För att jag har bott lite överallt nu och nu bor jag liksom mitt i city. Vi bor här. Och det är nära till allt och det är nice, men alltså det skulle vara drömmen att bara bo. Får flytta till landet nästa år. Fatta nice, så här kycklingar. Oh my god. Almala Hovary, kan du rekommendera någon bra Netflix-serie? Jag kommer inte på någonting nu, men kolla i beskrivningen, då har jag lagt topp 5 längre, okej? Det var så jävla bra, jag lovar. Men jag kommer inte på nu. Men jag vet att jag har fett bra. Så det är bara att läsa beskrivningen. Fan vad smart jag är som kan säga så här. Hur går det med boken, skrev Eva081. Det går bra. Vi är klara med våra intervjuer-grejer. Så nu håller de på att skriva, mina ghostwriters då. De håller på att skriva boken och sen ska jag läsa igenom. Sen gillar inte jag någonting så korrigerar vi sånt. Jag vet inte om ni har sett, den finns att förbeställa. Ni kommer få veta väldigt mycket om mig. Den öppnar upp mig väldigt mycket där och 100%. En sak som ni kanske inte vet, jag har inte berättat eller någonting, ingenting här. Det är att jag egentligen inte heter Ben. Jag är döpt till Benas. Och jag föddes, och det är det namnet jag har egentligen. Och varför jag har bytt namn till Ben eller förkortat, det får ni veta. Men det är mycket grejer och det är alltså shit. Stina Limottainen, kommer en ny låt snart eller? Ja faktiskt, det kommer en ny låt väldigt snart. Det är bara att jag håller på att vänta på en snubbe som håller på att göra omslag till låten. Låten är klar och allting, ska filma musikvideo. Det är bara att det är en snubbe som håller på att fixa cover och det tar lite tid. Och så när han är klar med den så kommer den. Och den är fett nice. Alex Parmar, tycker du din egna clean drink är god? Haha.
Nej, det är därför jag släppte den. Alltså. Ella Osterman, vad är ett bra citat eller snedstreck motto att leva efter tycker du? Jag tycker legit, det här är också så här klyschigt, så här standard. Jag har hört det här 1000 gånger under min uppväxt och grejer. Men faktiskt, på riktigt, typ behandla andra som du vill bli behandlad själv. Hands down, så här fett bra motto. William 04, vilken låt är din favorit av alla de du har gjort? Som dig själv, Ben Mitkus och inte som Benim Benislav. Min är nog You Know. Alltså de som jag släppt hittills 100% skulle jag säga Trofé. Men alltså fan, alltså den är fett bra, jag älskar Trofé. Men jag tycker jag har fuckat upp den. Alltså det kanske låter så här, men det är så här, jag rappar i den liksom så här. Det är så här, i början kändes det nice. Sen när jag lyssnade tillbaka på det, fan vad tryhard jag låter. Alltså jag ska hade kunnat vara vi två, ska det vara så svårt? Jag klättrar upp för dessa höga berg så du förstår. Alltså det är så tryhard, varför gjorde jag så? Svider när du lider, låt mig läka dina sår, jag vill att det skiner, yeah! Edin Ribac, men vem ska du göra crossbar challenge med next? Jag har faktiskt några som jag har redan snackat med som ska vara med, för ett bra namn, stora namn. Men jag vill också att ni ska ha någon del av det här. Så att jag vill bara att ni skriver vem ni skulle vilja ha med. Och så kommer den personen vara med förmodligen. Majuska, har Diana lyckats övertala dig till att skaffa en hund? Hon har lyckats övertala mig till att skaffa en hund. Och det är bara nice. Alltså hundar är fett nice. Oh my god. Alltså jag hade en hund när jag var liten. Jag kanske berättat det i någon video förut. Men hundar är fett nice. Och sen här vi bor, det är typ så 300 hundar. Eller typ varje lägenhet har en hund nästan, känns det som. Så man ser hundar varje dag. De är fett söta. De är fett nice. Det är så här villkorslös kärlek. De bara älskar dig hela tiden, du vet. Och man bara, fett nice. Och en hund. Fett mycket ansvar. Men ja. Vi ska nog skaffa en hund. Och det är fett nice. Ser fram emot det. Ta hand om den fett bra så här. Den ska vara riktigt så här. Den ska gå och bita folk på stan. Samior, vilket ställe på jorden vill du helst besöka? Snedstreck flytta till. Ta med min fråga så är du en riktig bror. Hej, jag är en riktig bror. Vill jag bo eller någonting lätt, typ såhär Bali. Fett dunder. Det är nice väder där. Värsta såhär regnskogarna och grejer. Och eller jag tror det. Jag har inte så mycket koll faktiskt. Kanske inte är såhär regnskogar, men det är typ, de har pool där i alla fall. Angelo Silokini 05. Är det sant att Nicky bor ovanför dig? Det är många som har typ så här trott att Nicky bor här i byggnaden och grejer. Nej, det gör hon inte. Valentino Jukic, vad hände med dina storytimes? De var good times att kolla på back in the days. Alltså jag älskar mina storytimes. Det är nice. Det är en av de grejerna som jag är så här mest av. Vad fan vad nice att dela med mig av grejer. Men jag har faktiskt, alltså under tiden som nu gått så många månader, så har jag faktiskt samlat på mig en lista på lite olagliga busigheter, skeva barndomsminnen och sånt. Och storytimes, så jag har en massa sådana på lager nu, vilket är fett nice. Klockan är 20:20. Men jag kan dra en storytime nu bara för det, för det här är ingen som vet heller. Och det här är fett nice faktiskt. Eller det är inte så nice, men det är kul kanske. Så ni vet ju att jag sökte till Idol. Jag vet inte, för 5 år sedan. Sökte till Idol och det gick jättebra. Skaffa en utbildning och skaffa ett jobb. Men det ni inte vet, det är att innan jag sökte till Idol så sökte jag faktiskt till något annat som heter X-Factor. Jag vet inte när det här var, jag tror att 2012. Jag började sjunga, notera att jag började sjunga i slutet på 2011. Men ser det ut som om jag sörjer dig, mer som om jag höjer dig. För jag... Så då typ så här, man börjar sjunga i början och man får så här hybris, man bara, oh shit, man ser lite utveckling. Det är som så här, du vet, det är som att gå på en så här boxningsträning och sen vill man typ så här, man bara, oj, jag kan slåss. Det var lite den grejen, så jag ska söka till X-Factor. Om ni har den här på film, jag vet inte, ni som höll X-Factor, TV4 eller vad det var nu. Alltså det måste finnas någonstans i era lager, i eran bank av auditions. För det här är så här casting audition, det är inte den som sänds på TV. Men om ni har den, det där är så här, alltså det är viralt
viralt jävla content. Så här, vad fan alltså. Så det som händer då, jag söker till X-Factor. Då tänkte jag köra med Oskar Lindros, den här Från och med du. Jag har så här instrumental på typ så här, jag hade lagt in det eller på YouTube så att jag skulle ha instrumental. Så kommer jag in där i castingrummet och då är det typ så här 2 personer som sitter där. De bara, tja, så här, vad heter du typ? Jag bara, jag ska köra Oskar Lindros Från och med du. Jag heter Ben. Typ, jättekonstigt. Och då fick jag koppla in liksom luren till högtalaren och så skulle jag sjunga för dem. Så går jag fram och ska sätta in den och så sätter jag på instrumental och så går jag tillbaka och då är det lite intro som finns i början. Och sen pausas låten. Jag bara står där, jag bara fan, vad är det här? Så jag går fram dit så ser jag så här, det är så här buffrar, du vet, jag bara fan. Jag startar om internet, bla bla bla. Startar om instrumental, går tillbaka. Redan nu är jag så här fett röd. Så jag går tillbaka, ställer mig, så börjar den gå. Och så börjar det ringa, någon som ringer mig, du vet. Jag bara fan, du vet, så jag går fram igen, du vet. Jag bara så här, förlåt, så här, papp. Så sätter jag på flygplansläge, försöker sätta på den. Och då går det inte att sätta på den. Det är verkligen så här, ni fattar ju internet. Och jag får ju så här panik, så jag bara nej men det är så här, tack. Så gick jag därifrån. Så det är så här, fail audition så här. Det är jätte fail. Det här är jättekul. Om ni har den, alltså, oh my god, ge mig den, jag köper den. Och det här är fett nice, det är att jag följer med Diana till Hudik imorgon. Över midsommar och hela den grejen, så tänkte jag vlogga det där. Kommer bli fett nice. Jag har inte träffat hennes kompisar, jag har inte varit i Hudiksvall eller någonting. Vilket egentligen jag borde gjort det alltså, som pojkvän liksom. Jag borde redan varit där och sett liksom, alltså ni fattar ju. Men jag har inte gjort det, så det ska bli fett spännande. Och fett kul. Och jag har hört bara så jävla nice grejer om Hudiksvall och shit. Så det kommer bli så kul. Och så kommer ni få ta del av det också. Så det är fantastiskt. Jag vet inte om det här var en bra Q&A. Jag hoppas ni tycker det. Lämna jättegärna en like. Och nu imorgon drar jag vloggar. Och sen är det crossbar och hela grejen. Så nu börjar allting rulla igång. Så kommentera som sagt vem ni vill ha med på crossbar. Och så ska vi ha good times nu framöver. För att jag har sett också att många säger typ att YouTube verkar vara fett tråkigt utan mig. Vilket jag uppskattar fett mycket. Fett nice, jag blir jätteglad. Och jag tycker också lite halvt typ så här nästan på typ att det är någonting som saknas på YouTube. Och jag vet inte vad det är. Men det känns som att jag kan fylla lite av den delen. Vilket många av er kommenterat. Vilket är fett nice. I alla fall så jag hoppas att ni har en fantastisk dag, natt, morgon eller när ni kollar på den. Och bara hoppas ni mår fett bra. Så jag tycker att ni får ha det så jävla bra så länge då. Eller